Som jag nämnde så använder man mycket potenser för att uttrycka väldigt stora tal. Väldigt stora och också väldigt små tal uttrycks ofta med hjälp av grundpotensform. Jag ska ta ett exempel. Månens massa är så här stor. Det här blir ett tal som är väldigt svårt att uttala. Jag tror att man kan kalla det här till 70 000 triljoner eller någonting sånt här. Men jag åtminstone är alltid lite osäker på de här triljonerna och kvadriljonerna. Att man använder inte så gärna dem. Varje nolla här i det här stora talet innebär ju att man multiplicerar med 10. Så jag skulle kunna skriva det här som 20 gånger 10 gånger 10 gånger 10 och så vidare. Och det blir 22 stycken 10. 22 stycken 10 gånger varandra kan jag ju uttrycka med hjälp av potens. Så jag kan skriva det här som 7 gånger 10 upphöjt till 22. Och det här är en grundpotensform. I grundpotensformen har man alltid de här två delarna. Dels ett talvärde där framför och sen en 10-potens. Det där talet framför, det kallas för koefficient. Det hade jag ju sagt redan tidigare att ordet koefficient kommer vi att stöta på nytt. Och här kom det. Här finns det här igen en koefficient. För koefficient är någonting man multiplicerar med. För att man ska kunna kalla det här för grundpotensform så finns det gränser för vad det här värdet på koefficienten kan vara. Det måste vara ett ensiffrigt tal. Det vill säga, det måste vara minst ett, men det måste vara under 10. Det får inte vara en 10, för då har vi redan ett 10-tal också där. Så, den får vara lika med ett, men sen måste det vara mindre än 10. Och ser du nu att jag har sådana raka streck runt det här ordet koefficienten? Kommer du ihåg vad raka streck runt betydde? Det var absolut belopp. Det vill säga det positiva värdet. Koefficienten får vara negativ. Men lika fullt om då måste vara mellan minus 1 och minus 10 om den är negativ. Det är det jag har menat där med de där raka sträckorna kring det här ordet koefficienten. Men den ska alltså, den får ha decimaler nog den här koefficienten. Men det ska finnas en entalssiffra. Men det får inte finnas en tiotalssiffra. För att det ska vara grundpotensform så måste koefficienten finnas. Så om vi har ett tal som 1 miljon och vill uttrycka det i grundpotensform. Då säger vi 1 gånger 10 upphöjt till 6. Trots att likheten stämmer ju fast vi bara skulle säga 10 upphöjt till 6. Men då är det inte en grundpotensform. Det besvärliga med grundpotenser är ju att liksom att se att hur blir de som ett utskrivet tal. Eller om man har ett väldigt stort utskrivet tal. Att skriva om det i grundpotensform. Så vi ska titta på det här hur man gör då. Om det här koefficienten bara är ett ental utan decimaler. Då är det ju enkelt. För varje 10 ger en nolla därefter. Så 3 gånger 10 upphöjt till 4. Är en 3a följd av 4 nollor. Men det är ju inte bara att sätta så här många nollor efter. För om vi har decimaler så blir det genast annorlunda. För nu ska vi multiplicera med 10 fyra gånger. Men den där första 10:an går ju åt till att flytta decimaltecknet förbi 2:an. Och sen har vi bara 3 tior kvar som kan ge nollor. För när vi multiplicerar med 10 fyra gånger, då ska vi flytta decimaltecknet 4 steg. Och som sagt, första 10:an gick åt till att gå förbi 2:an. Och det finns bara 3 tior kvar som ger nollor. Så vi får 32 000. Men jämför med det första 30 000 och nu 32 000. Storleksklassen är densamma. För båda var 10 upphöjt till 4. Så då handlar det om att det är där kring 30 000. Har vi fler decimaler, 3,24 gånger 10 upphöjt till 4,
Nu går 2 av 10 åt till att få decimaltecknet förbi decimalerna. Så antalet nollor därefter blir bara 2 stycken. Man börjar alltid med de där siffrorna från koefficienten, 3, 2, 4. Och efter det kommer då 2 nollor, för som sagt, 2 av de där 4 nollorna gick åt till att flytta, komma decimaltecknet förbi decimalerna. Så vill man ha någon slags formel för hur många nollor det kommer i slutet på det där talet som man skriver ut, så är det exponenten minus antalet decimaler. Det här är inte en formel som jag vill att du pluggar utan till. Men om du förstår den får du gärna använda den. Men det handlar alltså om det här att exponenten är ju hur många gånger man multiplicerar med 10. Finns det decimaler så går en del 10 åt till de där decimalerna. Och det är bara de 10 som blir kvar efter det som ger de där nollorna efter. När vi går åt andra hållet. Vi har ett utskrivet tal och vi vill skriva det som grundpotens, i grundpotensform. Om vi till exempel har 700 000. Så vi ser ju att det är 5 nollor. Vi har en 7 som vi multiplicerar med 10 5 gånger. Eftersom varje 10 ger en nolla. Så det här är 20 gånger 10 upphöjt till 5. Men det är igen det där att vi kan inte bara, bara utgå från att antalet nollor ger den där exponenten. För om där är fler gällande siffror i början, som i 730 000. Så koefficienten ska ju alltid vara mellan 1 och 10. Så efter 7 ska alltid decimaltecknet komma. Men nu har vi den där 3 också där, så vi får en decimal. Vi plockar alltid de siffror som inte är 0 där från början. Och av dem gör vi koefficienten. Så den blir 7,3. Men för att decimaltecknet ska flytta från allra sist där efter nollorna till mellan 7 och 3 så är det 5 steg. Så det här är 10 upphöjt till 5. Och det är ju en 700 000 och 730 000 är ju 2 tal som är i samma storleksklass. Då ska de båda ha samma 10-exponent, 5. Har vi fler gällande siffror, 731 000, lika fullt ska decimaltecknet flytta från allra sist där efter sista nollan till mellan 7 och 3. Så det ska flytta 5 steg. Men koefficienten ska ha med alla de där siffrorna som där finns som är inte 0. Så vi får 7,31 gånger 10 upphöjt till 5. När vi ändrar åt det här hållet. Så oftast har man ju ett heltal som man startar med. För det här handlar ju om att vi har något stort tal som ska skrivas i grundpotensform. Och då betyder det att det där osynliga decimaltecknet är allra sist. Och för att koefficienten ska bli rätt storlek så flyttar vi decimaltecknet förbi alla siffrorna utom den där första. Och det är hur många steg vi har flyttat decimaltecknet. Det måste ju kompenseras med de där 10. Det är hur många 10 vi ska ha, det vill säga exponenten. Så exponenten blir då antalet siffror i talet minus 1. Och det handlar ju alltså om det här att vi ska flytta decimaltecknet förbi alla siffrorna utom det där första siffran. Och här är igen, jag vill inte att man använder det här som en formel om man inte förstår det. Men förstår man den så är det ju ett snabbare sätt att göra den här förändringen. Åt båda hållen så går det alltid att helt räkna decimalsteg steg för steg beroende på då, åt vilken del hållet man gör den här växlingen. Att gör man till grundpotens eller från grundpotens. Men att man helt enkelt räknar decimalsteg så får man det rätt också.